Bittersweet and I'm walking slow. Sensitive, feel the afterglow. Hej och välkomna till ST Nyköpings YouTube-kanal. Jag heter Anne-Marie Eriksson. Idag så har jag den stora äran att få intervjua Vilma Johansson. Så du får presentera dig själv. Ja, det gjorde du ju bra. Vilma Johansson heter jag, 35 år gammal. Medlem i Sverigedemokraterna Nyköping. Och dagens ämne är ju Nyköpings högstadium. Och det är ju ett projekt som startade 2010 och verkställdes 2014. Och för er som inte vet vad det var för någonting, så var det som så att fyra högstadier slogs ihop till ett. 1300 elever. Och det här är ju ett projekt som hade jättegoda intentioner. Tanken var ju att man var i fyra olika högstadier. Och det var ju olika kvalitet på de skolorna, vad jag förstod. Att det var ju ojämn. Någon skola hade bättre skolresultat och mindre segregation. Och vice versa. Och med det här så ville ju då kommunen göra en stor förändring. Att det skulle bli en bättre integration. Mer jämställt. Och bättre skolresultat, har jag förstått. Det var protestlistor, Facebookgrupper startades upp. Många lärare slutade också innan dess. Så att det var ju inte någon jättebra start egentligen. Nu är ju Nyköpings högstadium Alfa-skolan då, som vi pratar om idag. Det är ju en väldigt stor skola. Det är ju som vi sa 1300 elever. Så visst, man kan ju räkna med att den skolan ska vara överrepresenterad om man tänker på antalet anmälningar och polisiära ärenden. Men om man ser till totalt sett mot hur det var innan man slog ihop skolorna till den här stora skolan. Det är betydligt fler anmälningar. Ja, vi har ju haft en del skriverier i tidningarna. Jag är ju som sagt nyinflyttad hit ju, till Nyköping. Så att jag fick ju lära mig lite nu hur det var uppbyggt. Och nu fick jag se flera artiklar i tidningarna om att det har brunnit. Och det har varit våldsbrott och otrygghet överhuvudtaget i skolan. Ja, vi hade ju här för ett par år sedan, så hade vi ju återkommande brandlarm på skolan. Oj. Och då var det ju att men elever helt enkelt satte igång brandlarmen för skojs skull. Så att vissa dagar så fick skolan utrymmas flera gånger per dag. Det låter ju väldigt otrevligt, och framförallt så är det ingen som lär sig någonting. Nej, det blir lite påverkad studiero blir det. Elever blir trötta, föräldrar blir trötta. Nej, men det är ett stort problem. Och kostsamt. Kostsamt, inte minst sagt. Samhällets resurser hamnar på helt fel ställen. Det låter inte alls bra. Men hur reagerar ledningen och ansvariga på skolan då när situationer uppstår? Till exempel slagsmål, bränder, lärarflykt och oroliga föräldrar. Riktigt där. Ja, du vet, det där har jag hört att du har tagit reda på. Ja, det har jag gjort. Eftersom jag är ny här i Nyköping då, så hamnar vi på nya arbetsplatser. Så jag tror inte att jag hann jobba mer än kanske någon vecka eller satt någon dag där. Då fick jag ju höra från föräldrar som har barnen på Alfa-skolan att det är otryggt där. De vill helst inte släppa dit sina barn överhuvudtaget på den skolan. Och sa att det här måste politikerna ändra på. Jag fick höra allt ifrån att misshandel, det är rån, lektionerna går knappt att genomföras. Eftersom det är, ibland är det inte några lärare där heller. För att det är ju sjukskrivningar och det är oroligt i korridorerna. Det är ju så att ledningen, efter vad jag har tagit reda på också, de stoppar huvudet i sanden lite grann. Jag tänker att, alltså som lekman då, så tänker jag att det hela beror på att det är ju alldeles för stor skola för att hantera. Och det är ett för stort problem för ledningen att hantera också. Det är ju ändå 1300 elever och om jag inte missminner mig så är det väl ungefär 200 anställda på skolan. Alltså det blir ju för stort att hantera och det går liksom inte att ta på. Men då är frågan så här, ska kommunen använda barn och ungdomar
i den mest viktigaste perioden i livet som integrationsprojekt? För det här var ju ett gigantiskt integrationsprojekt. Mm. Nej, alltså där har vi ju misslyckats totalt egentligen. För att vi kan ju inte använda våra barn som, eller våra barn och unga som någon form av försökskaniner. Utan ska vi hålla på med integrationsprojekt, ja då får vi väl göra det. Men inte på en så pass känslig målgrupp. Det här är ju ändå, högstadietiden är ju ändå den ålder då barn och ungdomar gör sin största utveckling. Det är ju frigörelse från föräldrar, man skaffar massa nya kompisar. Och hamnar man då på en sån här skola där det är så här pass stökigt, då är ju risken stor att man hamnar åt fel håll eller tar fel vägval i livet. Men då funderar vi lite grann på, men vad vill Sverigedemokraterna se för lösningar på detta misslyckande? Ja, vi har ju funderat mycket på det här inför den här intervjun. Vi pratar mycket om det, du och jag. Och det vi kommer fram till någonstans, det är väl att det här är en så pass stor fråga. Den är så pass komplex. Det här är ingenting vi kan diskutera oss fram så här. Utan vi kommer ju att starta en grupp som arbetar med skolfrågan. Ja, vi kommer ju starta en skolgrupp in i Nyköping som kommer ta tag i det här. Och vi kommer då presentera, arbeta fram förslag då med lösningar på delvis av de här problemen. För att det här kommer ju ta ganska lång tid innan vi har löst det här stora problemet. Men vi ger oss inte. Nej. Överhuvudtaget. Så det här är ju en fråga som vi tar med oss och verkligen tar allvarligt på. För det är våra barn och ungdomar vi pratar om här. Man ska ju tänka då på att våra ungdomar går alltså på den här skolan 5 dagar i veckan. Mm. Hela dagarna. Och det är ingen vuxen person som skulle kunna tänka sig en sån arbetsplats. Precis, och det tänker jag på många gånger. Och nu har ju jag själv ett barn som går på högstadie. Och jag har gjort allt jag kan för att han inte ska behöva hamna på den här skolan. Just med anledning av att jag vet hur det ser ut. Med, det är våld, det är droger, det är skadegörelse. Elever bär kniv redan i 13-årsåldern. Nej, det blir dyrt av samhället också. För att som förälder sitter ju i ryggmärgen att vila sitt barn väl. Och släppa iväg ett barn på morgonen till den här skolan då. Mm. Så, och sen går hela arbetsdagen och oroa sig över att få ett telefonsamtal kanske nu, har hänt någonting? Till exempel så förra veckan, så på en förmiddag, nu var ju det här ett extremfall, men det här händer då och då. På en förmiddag så ryckte polisen ut 5 gånger till Alfaskolan och närliggande platser med Alfaskolans elever. För att avstyra slagsmål. 5 gånger på en förmiddag. Det här ämnet kommer vi som sagt ta tag i och fortsättning kommer ju följa. Ja. Här. Vi kommer ju återkomma igen till det här ämnet beroende på hur processen fortgår nu. Ja, så att vi vill tacka Vilma för denna intervju och er tittare som varit med oss nu. Och fortsättning följer. Och är det som så att du är förälder eller ungdom som vill komma i kontakt med oss angående just skolfrågorna i Nyköping, så är du jättevälkommen att mejla till oss. Eller lärare. Ja. Lärare går bra. Lärare. Rektor, välkommen. Ja. Mm. Vi är jätteglada över det. Jajamän. Så då säger vi då på återseende, för vi kommer komma tillbaka. Hejdå. It comes back to you. Whoa.